Okej, så Max Martinus som tävlar med Air nu i finalen på lördag. Tre korta frågor. Vad har varit det bästa med Melloturnén? Det är kanske att få lov till att jobba på scen. Ja, stå på scen men också jobba med alla dessa fantastiska människorna bak. Och det är att få lov till att stå på scenen föran Mello-publikummet för de är så fantastiska. Vad har varit det värsta med turnén? Det att det snart är över. Ja, ja det vill vi inte. Det är snart över och det är inte bra. Ja, det är sämst. Och vem är det som vinner på lördag? Det får ni vänta och se. Det är därför vi kan ju inte avslöja det nu. Nej, men en stor favorit är ju Lauren. Ja, man vill ju tippa Lauren, men ja, det är en tävling, allt kan ske. Vi ska ge vårt bästa för att visa att vi kan gå all the way, men det kommer till att bli jätteroligt. Stort tack! Tack så mycket! Okej, Smash Into Pieces! Varmt välkomna till finalen och också välkomna tillbaka till Sverige måste jag ju säga. Det var ju lite krångligt här ett tag. Turbulens. Vad var det som skedde? Vi fastnade på den andra flygplatsen av tre möjliga. Nej, men vi åkte från Frankfurt till Amsterdam, fastnade där för de hade stängt av alla flyg in i Stockholm. Och eftersom att vi inte visste hur det skulle gå igår så var det jävligt oroligt faktiskt. I och med att vi missade så mycket här med förberedelser och rep och sånt där. Men efter någon timmas sömn på det här flygplansgolvet där fick vi svar om att vi skulle senare, kanske på eftermiddagen, antingen få ta en bil och bila, men då visste vi att det hade bara en timmas sömn i våra kroppar på två dygn, så att den tanken var lite farlig. Men till slut så öppnade de och flög till Linköping med oss, så att vi kom iväg till slut. Hur känner ni, har det påverkat er medverkan på något sätt? Ni har ju missat lite rep till exempel, hur känner ni? Ja, alltså, största oron var väl egentligen Arans röst i och med att dålig med sömn och stress. Oron liksom. Välkommen. Det är därför han pratar mindre idag. Och hur känner du då? Har rösten blivit lite bättre nu? Eller är den lite dålig än så länge? Jag kommer fixa det här. Men jag ligger lite lågt idag. Men imorgon och på lördag. Låter jättebra. Har ni ändrat någonting i ert nummer sen ni var med senast? Ja, men vi har uppgraderat lite grann i showen. Det blev jävligt dyrt, men det ska bli kul att se. Vi vet knappt hur det kommer att se ut. Men, och sen så har vi gått igenom numret och feedbackat lite till Melloteamet vad vi vill ändra på. Så ska vi se till att sätta vår bit så bra vi kan. Vi kör kort, lite tre stycken snabba. Om ni ska säga, vad har varit det bästa med Melloturnén? Att få vara här och få representera rocken, liksom. Tre minuter på bästa sändningstid. Det var det bästa. Vad har varit det värsta då med turnén? Flyget hit. Vem vinner på lördag? En underdog. Okej, okay. Super. Tack så mycket. Okej, okay, Maria. Three quick questions. What has been the best thing with this Melfest tour? When I won my competition, my detailing tour. And then what has been the worst thing with this tour? The worst? I have no the worst. Maybe yet. I don't know, but I have no, honestly. Everything was quite good. I think I remember only before my performance, I was quite, before that day, before Saturday, I was quite anxious inside. I don't know why, I think because it's my first experience, so I was quite anxious and nervous. To compare with today, I'm more calm, so maybe this, yeah. So who do you think is gonna win on Saturday? You know, and I know, maybe Lauren, maybe Maria Su, but you know, I hope, I would love to, but you know, everyone has a chance, and it's so hard to say now, because you'll never know, it's a competition, and I have so many, like, my favorite songs already from this competition, so I don't know how people will love it, and what they are gonna love, so you never know, but we have a chance. Everyone has a chance. Great, thank you and good luck. Okej, Theos, varmt välkommen till finalen. Tack så mycket.
Nu står du här. Känns det väldigt annorlunda att stå i Friends Arena jämfört med tidigare? Ja, jo, men det känns ju väldigt annorlunda. Men också väldigt kul att vara tillbaka. Jag vet ju hur kul det var liksom med finalen förra året. Så det känns väldigt kul att vara här och vara tillbaka. Du har ju seglat upp på topplistorna lite grann nu ju. Ligger till exempel på 8:e plats just nu i Sverige. Ja. Känns det som att det är lite vinnar-vibes på G? Nej, jag tror inte vinnar-vibes. Jag tror inte det. Men jag blev väldigt glad att få killa låten i alla fall. Och att folk streamar den. Och det betyder väldigt mycket för mig. Men så får vi se hur det går i tävlingen. Men jag tror ju att det är väldigt starka konkurrenter. Så att jag tror inte på vinst kanske. Men man kan ju alltid försöka med sitt bästa. När vi då pratar om konkurrenter, vem är största konkurrenten på lördag? Jag måste väl säga Loreen. Jag tror att hon är den största konkurrenten. Och hon, jag tror att hon kommer vinna hela skiten. Okej, lite tre snabba frågor då. Ja. Vad har varit det bästa med Melloturnén? Det bästa med Melloturnén? Nej, men att man får... alltså stå där på den här scenen framför så många människor och få liksom göra det här, alltså göra sin egen grej som man ändå har jobbat på så länge. Och att få, ja, nå ut i en så stor publik liksom. Så att jag måste väl ändå säga att få stå där uppe på scenen är det bästa. Och vad har då varit det värsta med turnén? Det värsta? Ja du, alltså jag tror inte det finns någon som är det värsta kanske. Kanske att man får vara borta från skolan en hel del. Det är också lite skönt kanske. Men man hamnar ju ganska mycket efter i skolan. Men det får jag ta i kapp sen. Och nu fokuserar jag på det här. Och vara i finalen, det är ju väldigt stort liksom. Så att jag har mest fokus på Mello just nu. Men lite tråkigt att man skippar, alltså missar så mycket skolan. Blir det tillbaka till skolan nu på måndag då? Ja, blir det gå tillbaka till skolan sen. Men först är det final. Jag önskar dig all lycka till. Tack. Mariette som tävlar med One Day nu på lördag i finalen. Vi träffades ju i Malmö och då frågade du mig om vi ses i Övik. Då sa jag nej, men vi kanske ses i Stockholm. Och nu är det så. Nu står du här. Alltså du kan inte vara med i Mello utan att på något sätt ta dig till final. Kan du snälla berätta ditt hemliga recept? Hur gör du? Det har visat sig att så har det blivit 5 gånger av 5 gånger. Jag vet att mitt hemliga recept måste vara glädje och kärlek på något sätt och putta ut det, för att det är så mycket, det är det jag får till mig. Man kan verkligen se på scenen hur pass mycket glädje du utstrålar. Är det någonting som du har jobbat med mycket i numret också? Nej, just den biten känner jag inte att jag behöver jobba med, utan den finns, den ligger latent i kroppen, den finns hela tiden. Och då när vi väl talar om ditt nummer, har du ändrat någonting nu inför finalen? Nej, det har jag inte. Vi gör lite tester om vi liksom kan få till någon liten krydda av någonting. Men nej, vi vet inte. Vi är inte riktigt hemma där. Men kanske det blir en liten krydda. Vi får se på lördag. Vad är det för krydda i så fall då? Det vet vi inte. Det kanske ligger i lamporna eller i röken eller i LED-skärmarna. Vi får se. Vi kör lite tre snabba frågor också. Okay. Vad har varit det bästa med Melloturnén? Att träffa alla människor här och connecta med publiken. Och det värsta då? Vad har varit det värsta med turnén? Ja, men det värsta är väl alltid liksom nerverna. Nervositeten som ändå alltid infinner sig. Jag tror inte det spelar någon roll hur många gånger jag gör det här, utan det känns så viktigt och det känns så... man vill göra det sådär innerligt och... lyckas gå in i den känslan de här tre skarpa minuterna. Så att det är nog alltid det värsta, att man ska handskas med nerverna. Och det sista, vem är det som vinner på lördag? Alla. Stort tack Maria, lycka till. Tack så mycket. Paul Ray, varmt välkommen till finalen. Du tävlar med Royals. Tror du att du kan vinna? Det finns en liten chans tror jag. En liten chans. Den är rätt liten. Men den finns. Man vet aldrig. Varför är den så liten då? Vem är konkurrenten? Det är stor konkurrens i år. Så att vi får se vem det är som faktiskt kommer till slut vinna. Liksom. Men absolut, det är ett tufft år att vara med i final. Men det är därför jag är bara glad att jag är här. Liksom. Absolut. Sen är det inte första året du är med i finalen. Nej. Hur känns det i år jämfört med dina tidigare år? I år känns det lite speciellt på det sättet att jag ska stänga showen. Det har jag inte gjort innan. Liksom. Sista numret ut... Det känns som en sån här sign of respect, eller vad man ska säga. Bara, ja, den här ska vara sista. Vi ska avsluta med det här. Det känns väldigt bra. Så att jag är sjukt spänd för att få göra det.
tre korta frågor. Vad har varit det bästa med Melloturnén? Publiken. Senaste gången jag var med som artist så var det shutdown liksom bara i en tom studio i Stockholm 2021. Så publiken. Vad har varit det värsta med turnén? Alltså, det var väl nerverna där när man väntar på resultatet. När det var jag och Nordman, jag eller Nordman, jag eller Nordman. Det var så jäkla tajt så det var nervigt alltså. Och vem vinner på lördag? Det får vi se. Stort tack Paul. Tack Paul. Okej, så Nordman, varmt välkomna till finalen. Ni kom ju ut som nummer ett i semifinalen. Har det gett er ny energi? Kommer ni vinna kanske? Energi får man ju alltid. Och vinna skulle ju vara roligt. Men vi har ju vunnit en gång redan, semifinalen. Det är en stor seger tycker jag också. Men vi håller tummarna för att vår låt går ut och landar väl hos lyssnarna och tittarna. Och skräller lite grann. Inte en skräll. Har ni ändrat någonting i ett bidrag nu inför lördag? Nej, det som kommer hända från och med nu, det är i så fall spontana glädjeförändringar. Vi får se. Hur skulle de kunna yttra sig, de här spontana glädjeförändringarna? Mycket energi. Glädje och vem vet, Håkan, du kanske gör någon piruett? Ja, kanske motsols. Okej, tre korta frågor. Vad har varit det bästa med Melloturnén? Att det var så trevligt tycker jag. Ja, det har varit otroligt trevligt. Nästan familjärt. Vad har då varit det värsta med Melloturnén? Vad har det varit det värsta med Melloturnén? Det värsta? Nej, det har inte varit något som inte är alldeles det värsta. Det man får bara tugga i sig är att det är mycket väntan mellan olika saker vi ska göra här. Men det är vi bra på. Vi har gjort det i 30 år. Så vänta har vi gjort. Och den sista. Vem vinner på lördag? Den som folket tycker bäst om. Super. Stort tack.